kan ju alle få öppna sig och öppna sig. Men riktning mot er riktning svans, men inte öppna. Ja, snyggt. Vi tar riktning mot hans inre huvud och lite sluta. Lite sluta. Nu har han precis rakriktat. Där, där blir det sluta. Och någonstans emellan har vi rakriktat. Precis, ja, ja. Ja. Letzte Woche. Ja. So wie du in Rockrichtung sitzt, gesammelt sich. Auch nur für die Woche über. Was? Rockrichtung, weil die sitzt.